Ja, nej, men hej och välkomna där till Portal 2. Hej då. Co-op med DRL och Valpskott. Hej då. Ja, det funkar. Ja. Ska jag trycka på en knapp eller? Ja, prova det. Jag ville bara se vart jag hamnar. Ja. Ja. Jaha. Nej. Men tack, tack. Jaha. Måste jag kanske ställa, eller nej. Kan du sänka den? Nej. Vänta då, men jag tycker för den där skjuter iväg den där. Men den kommer jag aldrig träffa den där. Nej. Nej. Hur? Finns det inget annat? Finns det någon platta där borta du kan stå på? Ja, men det är ju den där ska ligga i. Jaha. Ja, det fanns ingenting för att sänka den där. Hmm. Men jaha, där hade du en sån där, ja. Ja. Men den här skulle man, den här ser ju höjbar ut liksom, men den jag står på nu. Ah. Och om du står på den, eller vad säger jag, finns det någonting som aktiverar den? Nej, det verkar inte det. Nej, jag hittar inget. Hittar du något? Nej. Det ser. Det finns bara en knapp. Men där, jag tänker om det höjs upp, då kanske du kan ta den innan den skjuts iväg. Ja, exakt. Och om... Vänta, jag har en idé. Vi ska se. Nej, det kanske... Ja, vi provar. Om du tajmar så jag kan... Oj! Ah! Ja, där åker du runt i en rull. Då får du tajma. Vad ska jag tajma då? Jag ska ju ta den, jag ska ju flyga rakt emot. Jaha! Oj, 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 oj. Ja, jag ser vart det hamnar nu då. Där, nej, det var helt tov. Ja, men det är bara öva. Lång tid där, precis innan jag flyger. Nu, typ. Jag tryckte aldrig på knappen. Nej, nej, men typ. Nu, skulle jag tro. Ja, jag tryckte. Ah, där. Ja. Jaha, den ska ju flyga i luften där. Ja, just det. Ja, okej. Nu typ. Ja, vänta där. Nu jag kollar på minibilden nu ska jag se så att jag vet vart. Där typ. Det är för högt. Nu tycker jag lite tidigare. Mm. Nej. Ännu tidigare så den kommer jättenära mig säkert. Ja. Alltså typ när jag slår i här eller något. Där, nu börjar det likna något. Yes. Mm-hmm. Jaha, den har försvunnit. Den har dragits upp nu. Ja, det gjorde den, ja. Men det gör inget. Nu, så. Då kan du bara hoppa på den där. Det krävdes inget. Så. Ja, men lite timing också. Jaha. Det var ju... Is this even science? Du. Jag vet inte, det känns som du är Hacka och jag är Jorgo. Ja. Jag undrar hur det blir om man kliver in i varandras disassemblers. Ja, just det. Ja, det får vi prova. Se om hon säger något litet. Okej. Ah, okej. Okay. Så det här ska vi tajma också. Vi ska studsa på knapparna samtidigt alltså. Då ska vi se, då tar jag den där alltså. Och... Nähe. Jo, du får ju sätta det. Ja, du får ju sätta där. Ja. Eller vadå? Ja, nej, det spelar ingen roll. Okej. Okay. Men vart hamnar jag nu då? Ja, jag kommer att skjuta sin... Det spelar ingen roll vem som går igenom vems portar. Ja, ska vi... Oj. Redo? Redo? Mm. Ja. Teamwork! Ja, det gick ju jättebra. Okej. Okay. Här är någon ny grej. Nej, det är bara en upppelare. Okej. Okay. Ja, men här fanns det en sån och det fanns laser där borta. Vart ska du skjuta den då? Ja, det är frågan där.
Det finns ju en laser där, va? Men den kommer du väl aldrig till? Oh, det här är... Läskigt. Oj, läskigt. Farligt också. Ja, det går på tid där. Jaha. Oj. Eller någonting. Ja, det är ju bara de här som kommer tryckas ihop. Men nu har vi lasern där i alla fall. Oj, nu går det undan. Men alltså... Det är en pangare där uppe. Ja, det dras tillbaka. Okej. Okay. Men alltså... Vi vill ju, någon måste ju gå igenom det där säkert. Jag kan prova att springa. Får se vad som... Aktiveras bara för att jag drog in där. Nej, det går inte. Oj, jäklar vad rädd. Ja, så... Jag trodde det inte gick så långt. Ja. Men här är ju laserfräs. Nej, du får öppna en port. Men nej, det kan... Vart är du? Nej, där. Nu vet jag hur man gör, ja. Vet du det? Ja. Den där måste höjas upp eller någonting sånt där. Men kan inte du hålla i den då? Var den för låg? Skjuta där. Ja, för att den upp. Ah, okej. Okay. Ja, men då håller jag in då. Då ska jag stå på den där medan du håller upp den. Aj. Det är därför den är timrad, va? Ja. Skynda dig, jag kommer där. Ja, jag vet inte fasen vart jag ska. Jag bara provar något. Ja, där. Dog jag och kuben. Ja, men det gjorde inget. Jag kom. Så gå ut genom dörren där. Vi lyckades. Ja. Du. Vadå? Jaha, den där. Du är samlas. Så. Då är vi på nästa sida. Så då ska någon smackas upp i den där knappen. Okej. Okay. Det är en timer på den. Var det en knapp på andra sidan också? Vadå, på andra sidan? Här eller? Där borta. Nej, ja, precis. Var det en knapp där någonstans? Ja, där uppe på väggen. Men den har vi redan tryckt på. Ja. Den tryckte jag på. Då ska man nog bara trycka på knappen då, eller? Ja, prova. Ja, det öppnas. Ja. Nej. Ja, okej, men vänta så. Där skjuter jag och sen har du en ingång där sen. Mm. Förhoppningsvis, om jag hittar någon. Det fanns inget. Vänta. Ja, skjut upp det så får jag... Ja, just det. Jag bara, hur kommer du ut igen? Chong, så. Jaha, ja. Så båda ska komma igenom den där dörren. Fanns det... Ja, blocket! Laserkristallen. Ja, vad är det här bort då? Är det här du sprang? Det var här vi var. Så vi... Så. Jaha. Vi var på slutet av korridoren. Hej, hej. Hej. Frågan är, hinner man det då? Eller? Ja, men det är väl bara att skicka iväg då sen. Ja, vänta, ska vi se. Här. Så. Nu ska vi se. Ställer vi oss vid dörren. Va? Aha! Fan vad du var. Direkt inte. Nej. Det... Då får vi kanske ta här uppifrån då. Ah. Ja, precis. Trolla bort den där. Prova det. För taket... Jo, det funkade ju. Ja. Då tar man ju taket rakt. Ovanför. Ovanför, ja. Så. Hoppas... Ja. Där. Det blir nog bra. Nu ska vi se. Oh. We made it. Vad fiffig du är. Nej, vi skulle testa varandra sista. Ja, jäkla skit. Satan också. Jävlar. Satsingen. Ja, jag ser här på klockan att det är 13, 12, 10, 11 sekunder kvar.
säger vi hej då alltså. Ja, jag tror att vi säger hej då nu. Det blir det kortaste avsnittet hittills, men mest spännande. Så kan det vara. Mm. Så där kom. Så. Ja! Nej. Vadå? Bla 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 bla. Ja, hur som. Försöker prata över det här. Får tacka för det här avsnittet och på återseende. Ja, hej då. Puss, kram, hej då.